Emil, du kör med ett intro så att du drar igång. Ja, jag kommer inte ihåg hur börjar han sen video. Hej, jag heter Emil Lundberg. Nej, men jag drar mitt vanliga Minecraft-intro. Hur drar jag där då? Alltså, du suger på det här, Emil. Ja, men jag är hjärnelös på det här. Okej, ge mig en minut. Hallå, Sabas. Välkommen till en helt ny video. Idag kör vi One-Armed... Cook är det, ja. Ja, precis. Vi är då kockar med en arm vardera. Totalt har vi tre armar. Och vi ska driva en restaurang. Jag älskar att vi sitter här med två armar var liksom. Och du bara, vi har varsin arm. Kolla, nu är jag blå. Oh, wow. Du är ju en läkare nu. Exakt. Du kommer helt fel. Det här är en restaurang. Ja, men jag är en doktor. Jag kan... kutta saker med händerna. Så jag känner att jag passar perfekt i det här jobbet. Jag kanske inte var så bra på att kutta saker på doktortiden, men jag kan i alla fall kutta mat. Det lever jag i alla fall inte. Jag är lite rädd över att han har ett broccoliver och kanske vi råkar hugga fel ställe. Vi har ett mission. Vi ska örna, vad var det? 300 spänn eller vad stod det? Okej, jag har kniv. Jag tar bort motorblur. Här har vi receptbok i alla fall. Hamburgare, motion burger. Hur vänder man det? Ja, man ser här också hur mycket pengar vi tjänar per burgare. Så vanliga burgare 15 spänn, cheeseburger 20 du... och bacon 25. Emil, jag huggde ost. Jag huggde ost, det gick. Kolla här, ost slices här till alla. Ja. Jäklar vad snyggt. Oj, och perfekt du skärde de där. Alltså. Här nu, hallå. Jag säger det, burgare. I'm a surgeon. Vart har vi alla hamburgare? Vi måste steka dem, ja. På dem på grillen. Ja, men det, varför ligger den på golv? Ja, vänta, en är klar. Jag tar den. Ja, jag tar den här också. Okej, vänta. Åh, förstör dig, du kastar ju bort min grej. Alltså, jag håller på med min hamburgare här. Det här är the impossible burger. Vart försvann mitt hamburgare? Där. Okej, jag har en cheeseburger, den är klar. Så. Ja, vad snyggt du har gjort det där. Exakt, jag säger det. Kolla här. Nu ska vi fira. Oj. Jag tappar osten på golvet. Vänta här. Den sitter inte fast. Jag råttar det här ju. Vi måste ha en tallrik för fan. Jag fixar maten. Jag tar brödet på marken. Men det gör väl inte så mycket. Behöver ni bacon också eller? Nej, det var en cheeseburger eller hans glad. Det var bara... Kolla, jag har en vel hamburgare. Den fungerar. What? Kolla min hand. Vad gjorde du det där då? Det är en riktig hamburgare. Jag går och serverar. Ja, gör det. Ja, kolla, den här snubben vill ha en hamburgare. Hej. Ta den här. Oj! Det brinner! Det brinner! Jag tar brandsläckaren. Han vill inte käka den. Vänta, brinner det köket? Den här kunden vill inte ha sin måltid. Emil, kom hit. Ska du säga till den här kunden att ta den här tallriken? Ta den här tallriken. Här har jag också en tallrik. Du ska ha den. Vänta, här. Vänta, om jag lägger den här. Fungerar det? Åh, det fungerar det! Ja! Vi måste lägga den ner, inte trycka this den isn't what this isn't what I ordered. Oj. Vadå? Det var ju rätt. Fan, vem trodde att du är? Varför åt du upp den om det inte var det du skulle äta? Fan, vad mycket hamburgare. Alltså, vad mycket folk det är här. Hur tvättar man och sådär? Det är jättemycket folk ju. Jaha, måste man tvätta så här? Oj, jag la tillbaka den i tallriksmörk. Den kunden som du gav till, Marcus, den klagar ju på att den inte var tillräckligt tillagad, din hamburgare. Oh! Så kanske man måste låta den grillas lite längre. Ja, släng in en sån här som håller på att grillas redan. Känns som att de kommer sprängas. Ja, det känns som att de kommer bli bränd. Det här måste... Ja! Oj, oj, oj! Vill han ha den så här bränd? Ja, ja. Så, här har vi en hamburgare som är klar. Fy fan, vad äcklig den här ser ut då. Den är ju kolsvart. Den är ju skit, nice. Okej, jag vill se vad det är den där. Ja, okej, vänta. Hej. Vänta, fan, hans huvud är vägen. Vänta, okay. Är det... Ja, det där är, han vill ha en sån. This isn't cooked right. Va fan? Hur ska man göra dem då? Okej, nu ska jag kolla en cheeseburgare. Vänta, vi ska steka brödet också. Ja. Men steka brödet? Alltså... Jag har inte alltid med det här. Vi har en dator här där vi kan ordra food. Men vadå? Jag köper in lite mer biff. Man kan gå ut ju. Vad fin våra restauranger från utsidan. Eller ska du bara gå med armen fram? Ja, men du med. Här kommer en bil med ordrar. Har du beställt? Ja, jag beställde. Den kör utan att hjulen snurrar. Oj, oj, oj. Vad snyggt det där var. Alltså. Öppna upp. Här är låda. Okay. Ja, jag tar en låda. Här är bröd, ser ut som. Out of time. Ska vi ta en pizzeria istället? Det kanske är roligare pizza. Ja, eller ska vi... Peters pizzeria har vi öppnat. Varför döpte vi våra pizzeria? Det är inget av våra namn. Och bara tog ett random namn. Peters pizzeria. Ta det mot ordrarna, Max. Så kollar jag om man gör en pizzeria.
Ja. Eller pizza. Ja. Pizza. Jag ska ha en pizza prosciutto. Prosciutto. Jag kan fixa deg här då. Ja. Det där måste ju vara degen. Okej, men då jag fixar den här degen. Vad har vi degaren? Det här ser ut så att man ska lägga degen, tycker jag. Eller? Nej, det där är ju en färdig deg, eller? Eller är det den deg man ska dega med degen? Men det är ju en pizza. Det står ju en pizza att det är en pizza. Ja, men det är det jag tänker, att det är där så degen blir sen, tänkte jag. Men jag tror inte det där är en pizza, för kan inte vi ta den? Vad skulle det ligga en färdig pizza här bara för? Oj! Oj, jag råkar ta pizza så. Vad gör du nu? Då kan vi inte ta den jävla spaden om bådarna då? Men det där är den du ska dra in den i ugnen med sen. Ja. Vänta, ska jag lägga i den här kanske? Ja! Ja! Vi har en automatisk sån! Ah, okej. Okej, och sen slänger du på den såsen. Men nu gör man det, då öppnar den här burken. Men du måste ju ta den här. Det är väl bara... Vänta, jag ser ju här. Man ska ju öppna den här ju. Och nu får man sleven. Ja, men det flög åt helvete ju. Jag har såsen. Okej, häll på. Nu hällde du på den pizza som inte var den pizzan ju. Ja, oj. Vänta. Jag trodde det här var pizzan. Vi måste ha fler. Den här var ju den pizzan. Ja. Och så har vi skinka, för den personen skulle ha skinka. Ja. Och sen ost. Och nu ska den rakt in i ugnen. Okej, så lägg den här på då. Jag håller den här. Så lägger du pizzan där på. Men ska inte du ta den med spaden då? Ja, det går. Okej. Okay. Ja, snyggt. Så rakt in i ugnen. Så lägger den där. Hur ser man när den är klar? Det kommer väl bli så här gyllende brun, du vet. Jag är... Åh, den är gyllende brun! Kolla! Jävlar! Ja, så vem är det som... Jag har tallrik här. Vem var det som önskar sig den här? Jag tror vi måste med material. Ja, det är du va? Här. Varsågod. Ja, men du kanske borde lägga den på tallriken också. Åh! Oh! Okej, vänta. Okej, okay, ta den. Vänta, den ligger på tallriken nu tror jag. Fan, slök åt hell. Här är pizza, vänta. Det är jag tar tallriken. Men pizza går inte tuff. Gå nu! Nej! Men vad fan! Kom tillbaka! Och vart är min pizzahållare? Och spaden vägen. Jag flög upp på tak. Nej. Nej, pizzahållaren är här ju. Där jag är nu. Va? Är den inne? Va? Ja, den flög ut ur existens. Ja, men du kastar en pizza ut genom fönstret. Vad är pizza där? Där är pizza, vänta. Vill jag ta den här tallriken då? Vi säger inte någonting något här. Men då kan vi lägga den här pizzan på tallriken och så väntar vi tills någon kommer och beställer en sån här pizza. Snyggt Max, du lyckades ju. Va? Vad snyggt du gjorde! Den bara flippade på, jävlar! Fan, den där broccoli-mannen här. Alltså Max är en pizzabagare bakom. Ja. Nu kommer det råttor där skit. Ja, men ta hand om det då. Sätt ut. Vi måste beställa min mat. Ja, vi har ingen sås kvar. Vi har bara en deg. Vad är det för pizza ens? Vem ska ha den här då? Det här borde jag, tror jag. Vem? Ska du? Varsågod. This isn't what I ordered. Fan, jag vet inte vad han ordrar. Du måste lägga rätt grejer, fan. Vi har två nya kunder också. En som vill ha pizza diavola och en prosciutto. Åh, oh, men vi måste steka liksom köttet innan. Dör råttan? Råttan är död. Oh my god, jag håller den. Vem vill ha en råtta? Jag dör. Oh my god, vad gör du utan det? Släng den här råttan i papperskorgen. Alltså jag känner att vi behöver bara fyra pers. Alltså det här är ju så stressigt. Jäklar vad du ordrar. Ja, man ordrar en hel låda för varje. Jag trodde det var liksom att jag ordrar ett bröd. Om jag tog ett bröd. Okej, den här är ju slut. Oj, den landar av kunden. För allting darrar för mig, är det så för mig? Ja, för saker bara flyger åt helvete. Men kolla, min hand rör sig inte så jag vill. Jag har bara en hand jag kan använda och den rör sig på PC. Pizza flyger! Varför snurrar den runt? Den har sitt egna liv! Och vad är det? Lägg in den nu! Vad är det? Lägg den på golvet! Min hand, alltså den vill någonstans att min hand kan inte hålla den i styr. Kolla här, lägga den där så börjar den vifta runt! Ja men tror så vart det här, det är väl bara att plocka upp den här, vänta. Så. Ja, var den där nere för dig nu? För den låg i perfekt för mig. Nu är den jävla snyggt du gjorde det där, Max. Nej, vänta, du har glömt skinkan! Fan! Men fan! Du kunde lägga på den nu! Ligger den under osten?
Jag tror det. Och så gör du handen. Men min hand är helt wiggly. Nej, han går nu, nej! Nej, och så trampar han på pizza på vägen ut. Alltså den här skåren exakt likadan. Okej, vänta. Ja, men plocka upp den där pizzan igen då. Jag kan inte se vad den är. Jag tror jag trampar den ner under marken. Om du rycker upp golvet här. Alltså jag tror den ligger under typ carpet eller någonting. Bara svep runt med den där så kommer du till slut med upp den där. Jag svep runt där. Deras pizza har varit under mattan om vi ska servera den igen. Men det kanske också flyger till månen typ. Man kanske måste springa runt i neighborhoodet och hitta den. Oh, nej. Out of time. Nej. Jag tänker att vi mer är lite fried chicken. Ja, men det finns fler. Han vill ha 4 piece nuggets här. Okej, okay, så. Ja, det är 4 nuggets. Det är ju enkelt som helst. Här har vi bricka sen när vi är klara. Kan jag ta upp de här med den här brickan? Bara swipe upp dem från bordet. Oh, jag har 3 här. 3 här. Okej, lägg en fjärde. Vänta, jag kastar lite här. Nej, så. Nej! Kunden ser allt det här också framför sig. Okej, ge det till honom. Du darrar så fan nuggets. Mig. This is what I ordered. Men vadå? Är det de vill dumma huvudet, eller? Han vill ha 4 nuggets menu. Då är det till en nugget och pommes. Jaha, okej. Okay. Oh my god, hur gör vi pommes då? Det, här, potatis! Vi ska fritera sånt här. Ja, oj. Då gör jag nugget, kan de beställa mer mat eller? Varför flyger saker åt helvete? Jag har inte kontroll över dina händer. Alltså, eller din nej, hand. Alltså jag vet inte, det går jättelångsamt för mig. Eller inte långsamt, alla bara darrar, även ni darrar jättemycket. Okej, okay, jag servar den här människan här. Amazing, ja! Va? 60 sekunder mer nu, okej? Okay, bra. Okay. Den här snubben vill ha en hamburgare. Behöver vi fritera med en sån där fritösgrej? Vi kan bara slänga i den direkt och sen bara ta upp den med händerna. Okej. Okay. Det verkar ju gå, eller? Ja! Kolla! Ja, skit i det, kör med händerna. Ja, exakt, kör med händerna så det är bättre. Okej, okay, här har vi en hamburgare. Okej, okay, vem är det som ska ha det? Han? Ja, han. Chickenburger. Här. This isn't cooked right. Ja, den här hamburgaren är fan den bästa. Kunden som får den här hamburgaren måste vara glad. Okej, okay, jag har 2 hamburgare redan nu. Nej, men någon kasta iväg min hamburgare! Den flög över hela köket och ligger i bitar. Men vad fan, släpp nuggeten då! Vi hittar vår grej. Pizzeria var inte grejen, burger var inte grejen. Men det här, fan, det här var grejen alltså. Det är typ en uppgradering från att vara doktor.